I den här videon visar jag dig varför du bör ha en citron bredvid din säng när du sover. Det har nämligen verkligen positiva effekter för dig. Bara doften av en färsk citron får dig på gott humör. Ämnet serotonin stimuleras, vilket ger ett gott humör. Det betyder att du blir på bättre humör när du går upp på morgonen om du har en citron bredvid din säng. Men det är bara en av fördelarna. Jag ska visa dig lite mer om en stund. Det bästa är att skära upp citronen en gång och lägga den bredvid sängen. För att förstärka effekten kan du också strö lite salt på toppen. Placera den sedan i en skål bredvid sängen. Dessutom har lukten av citronen lugnande och avslappnande effekt, vilket också förbättrar sömnkvaliteten. Det gör det också mycket lättare för dig att börja dagen. En annan positiv effekt är att citronen rensar luftvägarna. Detta är särskilt fördelaktigt för personer som har allergier eller astma. Eftersom luftvägarna då tydligt frigörs av citronen. Citroner har också en antibakteriell effekt på luftvägarna och frukten stimulerar också immunförsvaret. Allt detta är goda skäl till varför du bör ha en citron bredvid din säng när du sover. Om du har citroner hemma kan du definitivt prova det. Du kan också skära citronen i tunnare skivor och lägga flera skivor i en skål och placera den bredvid sängen. Beroende på hur du tycker att det är bäst. Om du inte gillar doften av citron eller om den blir för intensiv för dig, placera citronen lite längre bort från huvudet. Vill du fortfarande veta varför du ska lägga dina handdukar i vinäger? Titta sedan på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.